Nästa, eh, enligt i din bok så vi kan, vi får använda miniräknare så Jag är säker att ni har sån här vetenskaplig miniräknare som du köpte eller du har den i skolan. Du får från skolan. Eh, det här är ju min dators vetenskapliga miniräknare. Det funkar som, som exakt samma som ni har. Eh, vi börjar, vi tittar på A. Jag ska inte skriva något svar. Jag ska bara göra det och visa hur man gör. Ser du att du har två termer där. Så det är lika bra att sätta in den i parentes. Så det, De hör ihop. Så. Och sen då dividerar vi det med 31. Så fick jag 5. Så i A svaret är 5. Ska vi titta på B. Då har jag Det finns inte två termer men det är multiplikation ändå där. Så det, För den säkraste sidan så sätter jag också parentesen. Så 6279. Det placerar man 6. Och sen vi dividerar det med 23 multiplicerat med 39. Så fick vi 42. Så i B är det 42. Okej. Okay. Och den här vi följer exakt hur, hur den här skrivits. Vi tittar. I C. 3 multiplicerat med och sen vi har parentes 12. Därmed 19. Så, parentes igen. Eh, för att stänga av den. Och därmed, vi har 8. Och den här kan vi använda. Och gå till 3. Och sen, subtraherar med 9. Multiplicera med 3. Lika med. Så fick vi 578. Mm. Så om ni har såna här, sånt här miniräknare, vetenskaplig minireknare eller grafräknare heter det också ibland. Så det är lika bra att använda de funktionerna som finns till exempel parenteserna upphöjt till när det är tillåtet att använda miniräknare då. Okej, okay, vi ses till nästa uppgiften. Hej då!